är inte på Ösvering. Nej, vi är i Valencia. Yes, that's me. I am me. Ajamaj. Ironic 5 kör vi. Ja, den är faktiskt lite lyxig inuti. Den känns lyxig. Den går ju upp över 230, supersnabb på ladda. Den är energieffektiv. Hyundai och Kia är väldigt duktiga på att bygga snåla eller effektiva elbilar. De är uppe i Tesla-klass där. Det är polisen som tittar på oss där borta. Får en skydd. Jävla skit. Alrik, för helvete. Jag hittar inte bara. Nu måste du sätta på det där. Ja, nu åker du i fängelse här. Nu så. Över näsan bara. Så ska vi försöka hitta en gokartbana. Är det här en gokartbana? Jävlar. English? Spanish? No. Danne, är du med? Filmar du? Only one dog is very big. Okay. Don't bite. Don't worry. Jävlar. Vart är det direkt? Bra jobbat till Hyundai. Välkomna till en special edition av Förnuft och känsla. Yes. Alrik Söderlind, Peder Karlsson. Vi är inte på Ösvering. Nej, vi är i Valencia. I Valencia. Spanien. Arriba, tequila. Gracias. Vi är i Spanien. Por favor. Ja. Vad gör vi här? Vi kör ju Hyundais nya elbil. Måste man säga Hyundai? Kan man inte säga Hyundai? Man kan säga Hyundai om man vill också. Det gör de i Korea. Hyundai. Jag säger Hyundai. Hyundai. Säger du Hyundai? Hyundai, jag vet. Ja. Man säger precis vad man vill. Ja, men jo, vi är ja, det vet vi att du gör. Ioniq 5. BMW. Ja, Ioniq 5 kör vi. Ja. Ska vi köra här. Och det är den helt nya tekniken. Och den kommer ju blåsa vägen, tror jag, av Volkswagen och Ford och Volvo och hela gänget. Tror du? Ja, med sin teknik. Alltså den laddar på halva tiden mot resten av gänget. Alltså den är ju snabb. På samma laddstation? Ja, snabba laddstation. Ja. Den är så snabb på som... samma laddstation? Ja, på samma. Ja, ja precis. Ja. Den är ju så snabb på ladda som Porsche Taycan. Ja. 800 volt och den är prisvärd, alltså den är billigare än de flesta andra bilarna. Den har mer hästar för pengarna. Den är... Men den ser mindre ut? Den ser mindre ut. Den ser ut som en förvuxen Golf. Ja. Ja. Är den mindre? Nej. Den är inte mindre? Nej. Är den lika stor som en ID4? Japp. Spännande. Alltså, men nu undrar man, alltså, vad är det som är problemet för den här bilen? Så den är billigare, snabbare, bättre, ja, och mer utrustad den för de kanske pengarna. ser för jävligt ut inuti. Ja, kanske det. Men alltså, ja, någonting är det. Ja. Vi ska reda ut det. Yes. Ja. Och så ska vi försöka hitta en gokartbana. Ja, just det. Ja, det är lite för långt att åka till Ösvering nu. Ja. Vad heter gokart på spanska? Gokart. Okej, ja, men då borde det vara lätt. Vad ser vi här? Ett fack. Ja, det här är sladdfacket. Oj, blå vätska, vad är det? Ja, det är väl kylning. Jaha. Men 24 liter i den här versionen och 57 liters frunk i den versionen bara med bakhjulsdrift. Men alltså det är prydligt gjort jämfört med folk till exempel som inte har någon frunk överhuvudtaget. Ja, det här är bara för laddsladd, men det är inte så bra bara egentligen. Det är väl bra att man kan ha den någonstans. Skitbra. Man vill ha den någonstans. Vad heter det? Kläm kallar man det. Vad heter det? Musselskal. Alltså hela den här går hela vägen dit ut. Ser väldigt snyggt. Den är ju ganska ball alltså. Ja, normalt sett så har du ju en linje här. Så att du vet bara vad det ser ut här. som? Det ser ut som en Golf i en film ifrån 1989. En framtidsfilm. Hur de trodde att Golfen skulle se ut 2020. Ja. Fattar du vad jag menar? Precis. Ja. Varför är den norsk? Därför att den här pressresan skulle egentligen varit i Norge, men då fick vi inte komma hit dit för att det var corona. Vilken otur för oss. Vi fick åka till Spanien, vad fan. Men kolla in lamporna här. Det är så här små dioder. Det ska vara så här tv-spels eller dataspels 80-tals vibbar. Lite snyggt. Alltså jag tycker designen är väldigt, väldigt bra. Alla de här kamerorna, grejerna och hjälpsystemen, de är gömda mycket bättre här än på, så kom ihåg vilken bil var det som det var så fult? Lamborghini bland annat. Det är fult på en jävla massa bilar. Ja, Audi var det mer. Alltså, det här är snyggt gjort. Ja. Alltså de här har lyckats med designen. Taket. Porsche var det väl också fult på? Ja. Vad säger du om taket? Det sitter solceller där, ser jag. Japp. 19 000 drygt kostar det och de säger att man ska kunna köra i så många mil man ska kunna köra per år tack vare det här. Vad varmt var det? Inte fan vet jag det. 200 mil. 200 mil? På ett år. Kan det stämma? Det låter mycket. Det låter jättemycket. Ja.
De kanske ljuger lite. Gillar du handtagen då? Ja, bra om de funkar. Ja. Och åker ut och in som de ska. Ja, nu är det bilen. Ska vi låsa den då? Ska vi se hur det går. Hur mycket grejer har du i fickan egentligen? Jättemycket. Titta! Så, där gick den in. Om jag vill låsa upp den här nu, drar jag bara den här jäveln. Nej, det går inte. Jag får låsa upp den. Så. Ja, ja. Nej, men de funkar jättebra. Ja. Så. Oj, jag åkte framåt. Guest, confirm. Så. Vad sägs om det här då? Jag sitter jättebra i bekväma, Den är faktiskt lite lyxig inuti. Den känns lyxig. Den känns lyxig och diskret, alltså lite elegant. Alltså det här känns som om det vore... Det känns som en jävla mycket mer påkostad interiör än Folkerna. Otroligt mycket mer alltså. Och så På har vi... riktigt. Ja, absolut. Så har vi någon sorts nature sound här. Jag tar en slurk. Gör det. Den här fina grejen kan man då skjuta bakåt om man känner för det. Jag Oj. vet inte varför riktigt, men det kan man göra. Varför ska man Så. ha utrymme till här? Jag fattar inte det. Ska ha hunden där. Man kan inte ha hunden där, då kommer den göra så att man kliver på... Hunden kommer ju... Svullo Gasa. kommer ju sätta sig på gaspedalen. Ja, då blir det ingen Hyundai där. Ingen hund i Hyundaien. Men den här var bra. Den var Ja. bekväm. Och nu ska vi se. Jag gillar när det är högt här. Så här, när man nu ska sitta och softa, ska vi se här. Kan man vila sig? Det där var ju en optimal körställning. Nej, man ska vila sig när man laddar. Jaha. Är det därför man... Ja, och så ser du här. Men är det något unikt med att man kan fälla bak stolen? Ja, men det är väldigt mycket. Och så har du här, har du en liten kudde här så man får stöd för benen. Under... Under vilostunden? Ja, väldigt skönt. Ja. Nej, faktiskt bra. Faktiskt väldigt skönt. Hör du bakgrundsljuden från naturen? Jag hör syssorna. Syssorna. Syssorna syssar. Ja, syssan lull. Byggkvaliteten är ju mycket bättre än vad jag trodde. Jag trodde att det skulle kännas... Den känns rätt fräsig inuti faktiskt. Den gör ju det. Men det är ett väldigt stort fack här. Alltså, har du sett det här facket? Ja, men jag vet inte vad man ska med det till bara. Ja, men här du kan ha grejer. Var är den trådlösa Här- laddningen? oj. Här. Ja. Ja. Där är trådlös laddning. Här har vi en padda. Här är vi... Alltså, och där kan vi få Man kan typ ha en stående champagneflaska här. Ja, Ja, faktiskt. Det är en bra feature. utan kylning kanske. Men Ja, i det alla är fall. lite synd, men det får man väl ta. Här kan du också ha en stående till. Ja, jävlar. Du dubblar Det är värsta champagne. champagnebilen det här. Visa handskfacket. För det är inget handskfack. Åh, jävlar. Det är en utdragslåda. Det är en låda. Plats för riktigt mycket grejer. Ja, det var ju faktiskt ganska smart. Och då klämmer man inte sakerna heller tror jag som man gör ibland. Med... Nej, det här var clever. Det här var faktiskt Rymligt. jävligt smart. Ja, det var smart. Och jag gillar den här. Den här det känns långt från en vanlig bil. Det är inte så här mätare och grejer. Utan det är digitalt, det är modernt. Ja. Men det är fortfarande mycket, mycket mera bilmiljö än en Tesla. Oh ja. Som har en liten skärm i mitten där. Alltså vem fan väljer en Tesla istället för en sån här? Bara nu ska jag sitta i min bil 3 timmar om dagen. Jag väljer en Tesla som är helt meningslös. Tesla har väl andra kvaliteter som den här kanske inte har då. Vad har den då? Det får vi se när vi kört den här. Men Ja. jag tror inte att den här är lika sportig som en Tesla. Ja, okej. Men interiören är mycket, mycket trevligare. Ja. Och jag skulle ju... Den här är mycket trevligare än i många bilar. Ja, jag tycker den, alltså, jämför den med den S-klass vi körde. Ja. Ja. Ja, det är... Ja. Känslan i kvaliteten kanske är lika bra. Men den ser inte riktigt lika rolig ut. Nej. Det var en orättvis jämförelse. Här finns det paddlar som man kan ställa in om man ska ha regenerering. Det finns ett jättebra sånt här enpedalsläge. Och så har vi drive mode här. Och då ändrar sig de här instrumenten. Normal, eko, ska vi se här. Så, sport, eko och normal. Ja, det är inte svårt att förstå sig på, eller hur? Nej. Och så finns det knappar, så det är både knappar och digitalt, men man måste inte in och röja i alla de här digitala världen för att liksom få vad man vill göra. Och bara de är fina. Den här är fin. Ja. Den är fin och den Jag gillar känns... fina rattar oavsett storlek. Så kan vi säga. Den här är i alla fall skön att ta i, känns välkvalitet. Det här känns... Alltså,
hela interiören är väldigt lyckad. Jag håller Nu med. måste vi prova baksätet. Okej. Jag kan luta ryggstödet. Det där ser inget bekvämt ut. Det är för last. Hörru. Varför har du gjort så här? Vänta, jag hittar lite grejer här bort. Vad bra du är. Så. Har du kul? Ja, nu är det kul. Så, Nu hade vi roligt nästa. ska vi se. Om man kör fram den här. Jag vill luta baksätet. Ja. Eller alltså... Just det. Det är Så, det jag menar. så. Om man kör man fram den så kan man göra så. Alltså det är 3 meters axelavstånd på den här bilen och det är väldigt, väldigt långt. Alltså de har... Så det blir ju en jättelång... Alltså så här lyxbils features. Alltså känn här, jag kan alltså halvligga här. Jag tänker inte känna där. Nej, okej. Men alltså det finns bra med utrymme. Fast jag ligger ner här så kan jag alltså... Här ser det ut som det sitter marmor. Ja, det ser marmor. Och sen så, jag gillar den här. Känn ovanpå, inne på, liksom på dörrsidan där. Ja. Där är det belysning och sen så känns det väldigt dyrt också. Och så har du också en gardin där. En gardin, ja. Ja. Det är lite så här lyxbilsgrejer i den här. Som är så här skitenkla. Som man blir så här förbannad. Varför har inte alla såna här grejer? Ja. Och vad har vi här? Vi har eluppvärmt baksäte. Ja, det är bra. Det vill jag inte ha just idag, men... Nej, just idag kanske inte det är nödvändigt. Men det är jävligt ballt. Det är jättebra på vintern. Så. Eller jävligt ballt. Nu det är bra, det är bra. Jag vet inte, jag kanske blir lite för positiv här nu när jag sitter här i Valencia och har det bra. Cerveza. Por favor. Por favor. Ja. Och så bakluckan som måste sitta på nu. Ja, vi måste sätta tillbaka sätet in i normal... Alltså, men man sitter bra. Det är väldigt mycket utrymme för fötterna under framstolarna här tycker jag. Och, bra sittställning. Alltså den är... Ja, den är framförallt ställbar. Det är den också. Jag har ställt min... Nu sitter man ju som en jävla kung här. Ja, och nu har jag ändå skjutit bak stolen. Eller sätet. Ja, vänta. Det här är kanske inte jättedyrt det här. Den här känslan i den här. Eller vad säger vi? Nej, just den där var kanske inte fladdrigt. exklusiv. Men... jag gillar inte insynsskydd. Ja, fast man vill ju ha dem för men den här förstör ju allting. Man kan inte ha, det här är ju värdelöst. Då får de gå in hela skiten. Det här måste det ska gå in hela skiten. Ja, det här absolut. är jätteirriterande. Ja, den här är jättedålig i alla fall. Men det känns, alltså det är inte högt. Du vet, ska jag ha hundarna här inne nu? Då måste jag ta ur den här. Ja, du kommer aldrig stoppa in den i bilen igen. Nej, den kommer aldrig och så kommer det stå i garaget. Ja. Nu har jag tror jag har i mitt garage just nu, as we speak, har jag kanske 17 stycken sådana här. Jag har ingen aning om till vilka bilar. Nej. Det är faktiskt dåligt. Här var det inte mycket utrymme. Eller hur? Är det batterierna som går upp här eller är det motorn som går upp här? Den här har vi ett lastnät i alla fall. Ja, det är väl toppen. Så. Ja, men man får... Alltså, hundarna går in här, men de kommer inte ha jättemycket plats. De kommer inte stortrivas. Nej, de gör inte det. Kommer de inte göra. Nej. Det här var ju ID4 bättre, måste det vara. Nu ska vi se. Vi har alltså bagagevolymer. 524 i den här. Skodan, den är störst, 585. Folkan, ingen skillnad alls. 543 och Audin 520. Sen så den där Kian som är systerbilen till den här, den är mindre, den har 490. Så att den här, den är med, alltså om man räknar liter i alla fall så är den med. Sen så hundarna kan vara här. fäller man fram så har man typ 1600 liter. Jag vet inte om jag är så skitimpad av passformen här. Det kanske är modernt, det kanske ska vara så här. Jag fattar inte, men... Kanske är för modernt för mig. Har du sagt något bra nu? Ja, jag har klagat på passformen här. Är den dålig? Ja, som fan. Tycker du inte? Är den olika på olika sidor menar du? Den linar inte, kolla på... Ja, det känns som den saxar över. Kolla här. Den är mer åt det här hållet, är den inte det? Kolla här. Jämför den här sidan med andra sidan. Ja, den linar, ja jag håller med om det. Just det. Den är framåt här. Borde då vara... Nu vreds däcken. Och hur gör vi för svänga nu då? Svänga om den är liksom så här, och sen nu håller jag in här för det här är liksom om den är inparkerad, som till exempel parkeringsgarage jag fick parkera ner, det är svintajt. Ja. Det är liksom om man vill plocka in och fram och tillbaka bilen om man inte ens kommer in i den. Så trycker man på framåt eller bakåt.
och så släpper man den här. Kommer den köra över kanten om vi inte ger oss? Ja, precis. Man släpper den här bara när det är klart liksom. Ja. Yes, please. Prata om att den där är driven av bilen nu, det tycker jag är kul. Där ser vi. Tycker du är kul? Där ser vi att man använder ju bilen som batteri för att driva den här fantastiska lilla juicemaskinen. 3,6 kW kan det här ge. Det är fantastiskt. Man kan driva en AC och en TV ett dygn, säger de. Kan man ladda telefonen också med den här bilen? Ja, det kan man absolut göra. Helt otroligt ju. Men det kan man göra där inne bara. Det finns Alltså kan man? Ja. Men sen finns det också ett uttag. Man får inte hålla på med det här om man ska liksom ladda grejer. Det finns ett uttag. Varför dricker man färskpressad apelsinjuice så sällan när det är så jävla gott? Jag vet inte. Det är väldigt gott. Fast det här var lite varmt. Jag tänker lämna in ett klagomål. Jag tog is i mitt. Ja, det gjorde jag med. Men... 70% är batteriet fyllt och det laddar med 146 kilowatt. Och det är väldigt snabbt för att vara 77 kilowatt. Det är 77% laddkapacitet, alltså fyllt batterier. Den går ju upp över 230 så den är supersnabb på att ladda. Och det är väl det som är liksom, det är egentligen det stora partytricket med den här bilen. Det är imponerande. Den här är alltså billigare än de här bilarna från Volkswagen. Ja. Den laddar dubbelt så snabbt. Ja. Den kan dra mer, dragkroken kan ta 1600 kilo, de andra kan ta 1200 kilo. Oj, Och den håller på att krocka med den har ju den har ju en interiör som är liksom härlig. Jämför den här med ID4ans interiör. Ja, det är jävla skillnad tycker jag. Det går inte att jämföra. Med den här superutrustningen med läder och allt möjligt. Den kostar ju under 600 000. Det är klart det är mycket pengar, det är klart det är det. Det fattar jag också. Men de andra kostar ju också samma pengar. Så den är billigare och mer utrustad. Den har ungefär samma Men är den här räckvidd. lika stor som en ID4? Det kan den väl inte vara? Ja, den är ju det. Alltså, det? ja, det beror på. Den har större bagageutrymme än Audin, men mindre än... Är det okej om du kör hela dagen och jag tar en liten cerveza till oss? Du vet, jag ska be den här navigatorn om en gokartbana bara. Ja just det, vi ska ut och köra gokart. Jag vill det i alla fall. Ja. Bara för att du är i Spanien får du inte bete dig hur som helst. Det är varmt nu. Herregud, har du fått värmeslag? Kör för den gröna. Jag gillar i alla fall den här navigationen och hela infotainment tycker jag känns väldigt modernt och snyggt och Det verkar inte hjälpa. Jobbat. Ja, det hjälper inte mig. Eftersom det är enkelriktat. Nej, det gjorde jag inte. Nej, men du hade gjort dem inte hade sagt något. Men det här blir bra också. Det här blir jättefint. Vi kommer rätt. AC'n funkar i alla fall, det är jag glad över. Ja, det gör det. Vilken bil var det vi satt i där AC'n inte funkar? Det var någon Porsche. Porschen. Men det var efter bankörningen. Då lade den ner. Ja, den la ner. Den tyckte det var Det är många svettigt. bilar som har lagt ner på våran lilla barnkörning ska jag ta. Och det blir intressant att se om de här kommer klara av bankörning. Det tror jag inte. Vi får se om den pajar nu, för den håller ju sig rätt bra hittills. Jag gillar ju att de har tagit upp den här designen från Ponyn, konceptbilen från 74. Såg du det? Nej. Nej, det är så jäkla läckert. Sa de det på den här? Ja. Jag visste att de hade tagit upp det. De har byggt också en ny Pony. Deras första, Hyundais första bil. En ny sån. Ska vi se, här ska vi. Där ska vi köra. Du tycker om navigatorn så jävla mycket, men du vill absolut inte följa den. Han sa ju att det skulle svänga precis där. Nej, han sa precis att du skulle köra här. Ja, okej. Ja, men att de har tagit upp den gamla designen tycker jag är väldigt coolt. Och gjort den modern. De har gjort också en ny konceptbil på en eldriven sån här Pony-konceptbil som är jätteläcker också. Så och det som är skojigt också tycker jag med Hyundais design, det är att de kommer att göra bilar som ser olika ut. Många tillverkare gör ju en form och sen så är alla likadana. Så man kan knappt se om det är en A4, en A6 eller vad det är för någonting. Fokusera. Ja. Nu ska du svänga lite höger. Efter den där bilen som backar ut från den här rondellen. Och sen en jävligt snabb vänster där. Det är många tillverkare som gör precis likadana bilar. Nu är polisen som tittar på oss där borta. Skydd. Jävla skit. Skydd. Mun. Skydd på. Alrik, för helvete. På Jag hittar inte bara. Det är alltid du som strular. Alla de andra sköter oss. Ska vi se. Fort som fan. Ja, du ska öppna något nytt. Nu måste du sätta på det där. Ja, jag håller nu på. åker du i fängelse här. Jag håller på. Så. Nu så. Över näsan bara. Hur så
sak om det är på. På är på, eller hur? Ja, sant. Det gick bra. Jag tror inte de hann se oss. Nej, just det. Åh jävlar vad snyggt det låter vara. Ser jättefint ut. Är det bättre nu? Ja, det är toppen. Okej då. Och Hyundais design kommer ju vara det kommer komma med Ioniq 6 och 7. 6an blir en jättefrän sedan och 7an blir en stor SUV. Så att det kommer Stor säkert komma SUV, 4 också. Här ser jag flaggor. Är det här en gokartbana? Åh jävlar. Det är tajt. Men den är ju lång som för fan. Den är ju för helvete. Det går ju inte. Det går ju inte. Och det är däck. Det är 10 000 svängar också. Kör man av där så sitter man i däcket. Ja, vi har el-problemo. Vi har ingen avkörningszon whatsoever. Vi har el-problemo. Hello, is it your go-kart track? A colleague of mine called you or your boss and said, I am the boss. "You're the boss." Good. You filming? Yes. I am the boss. Förolämpade du honom nu? Så här? Jag tror faktiskt du gjorde det. Hur då? Du sa att någon hade pratat med hans chef. Nej, med honom eller din chef, så jag visste inte honom det. eller din chef. Ja. With Sa you han, or I your am boss? the boss. Ja, han var Ja, bossen. men då kör vi in. Ja, vi kör in. Han får lösa det. Ska vi köra den? Han filmar inte. Nej, det kanske är dumt att slösa värdefull Jag tror det. bantid på att inte filma. Vad som helst kan ju hända. Känner jag. Jag ska sitta närmare. Man ska låsa upp också åt dem. Alla undrar, vad är det för jävla idioter de här? Okay. Only one dog is very big, but Oh, no worries. don't bite. Hi, no worries. Don't worry. Hello. Hey guys. Hey. It's good boy. Danne, är du med? Hallå! Oj, kvittrar fåglarna. Fågelkvitter, det är inte varje dag vi kör. Det är inte tyst. Oj, det är väldigt mycket saker i bagageluckan. Ja, det kände jag. Ja, men den är väldigt följsam, snäll, lättsvängd. Oj, det är nästan så det knyter sig hela banan. Och sen så, bromsarna var... Det kommer du känna att de är lite... Tycker att det här kanske mattas av. De kommer tycka att det här är lite jobbigt. De kan tycka att det här är Och svinjobbigt. det här är ju en bana som man blir åksjuk av. Ja, skoja inte. Körsjuk blir man. Och den är lång den jäveln också. Och här har vi långkurvan. Start och mål. Den är väldigt snäll. Den är ställd för att vara snäll att köra. Men den är inte vass. Alltså det är inte den aggressiv. Oj, den är väldigt så här, lite ryckig körning. Ja, Det är kanske standard mera. det är chauffören också, eller? Nej, men jag tycker inte den Och känns så jävla tokig. Nej, alltså den är lättkörd och trevlig. Ja, den känns ganska trygg. Väldigt trygg. Men den axar lite för hårt tycker jag. Vissa. Det är jag som, nu är det fullt. Jävlar, nu går det fort. Nu är det 50, 60. Där! Herregud. Du känner på... Ja, det är att ta rätt spårval här. Känna på. Jävlar! Vart du rädd direkt? Det gick fort in i kurvan tyckte jag. Ja, men du vet, jag kanske körde fortare än sådär. Jag är väl avstämd. Ja, den är komfortabel. Är det sportläget? Ja, det är det. Ja, det ser tror jag. jag. Jag ser att det är Jag sportläget. ser liksom inte in i kurvorna för att... ABSen är liksom lite grovjobbande. What's the track record? What? Yeah? 36. 36. From standstill, no, it's when moving, yeah? 36 seconds. Standing still. No problem. And with... Nej, det var inte stå stilla. Okay, we will break the record. Är du beredd? Ja, jag är med. Klara, färdiga, gå. Ja, men Bra, igångsättningen är bra. Den känner man... Jag missar lite med toffen där. Hjälp! Den här kurvan tycker jag inte om. Jag tror du ska köra rakt in. Du spände precis varenda muskel i hela kroppen där. Satan. Det är ingen driftingbil heller. Och nu börjar systemen plinga-plonga. Ja, jag börjar ge upp. Nej.
Den kränger lite under inbromsning. Alltså det är ingen sportbil. Det här är inte riktigt... Den vill liksom... Och nu är folket i mål. Ja, kartan är i mål eller? Kartan är i mål. Nej, fan. Vi har några kurvor kvar. Men det är liksom en bra ösvringtid kan vi säga. Nej, det är bra var det faktiskt inte. Där! 47-87. Det är... Och den går på gnissel på däcken, alltså väldigt tidigt, märker du det? Ja. Att den inte istället bara... ABSen är inte avstämd. Nej, den är väldigt... Den jobbar för långsamt. Ja, faktiskt. Jag undrar om det har någonting att göra med... För den ska ju nypa där utan att det ska gnissla. Ja. Alltså jag tror att den är... Så det är viktigt att vi gör de här grejerna. Ja, den är optimerad för att man får regenerera energin. Alltså att den ska bromsa med regenereringen som sagt. Och den är inte optimerad för att bromsa med stålbromsarna. Thank you very much. It was a pleasure to drive with your great racetrack. Yes, we are famous in Sweden for driving cars on go-kart tracks. That's sort of our thing. Yes. Small tracks. Yes, we like small tracks because we are small minds. Jag har massor jättebra frågor från alla läsarna. Härligt! Först ska jag ta mina frågor först. Gör vad fan du vill. Du får liksom bryta in. Ja, jag bryter in. Det brukar jag väl göra. Avbryta till och med. Ja. Kör. Tesla bygger sitt varumärke på 0-100, räckvidd och sitt laddnätverk. Ja. Vad bygger hypen kring Hyundai? Undrar Mr. C. Bra fråga. Ja, det är faktiskt en bra fråga. Jag tror att hypen... Om man ska säga vad som sticker ut i den här bilen så är det ju för det första att det är en jävla kvalitutta jämförelse med till exempel Tesla. Ja, just det. Men jag tror inte det är hypen som är byggd ute. Alltså varför snackar alla om den här bilen? Ingen har ju sett den och ingen har liksom vetat om kvaliteten är bra. Den är ju tekniskt väldigt, väldigt avancerad samtidigt som den inte är så dyr. Ja. Så det är en mellanklasspris men super high-tech. Ja. Sen håller jag med om att den här känns ju mycket bättre byggd än en Tesla. Ja, det tycker jag också. Vad krävs för att en bil ska vara perfekt och hur nära är denna bil enligt dig? MC. Perfekt, det är ett jäkla stort ord. Ja, det går inte. Alltså, om jag skulle få välja den här bilen lite grann, eller en privat bil så skulle jag ha... Den skulle vara lite ännu mer sportig att köra om jag nu skulle få välja. Den här är lite suddig, lite komfortig, lite mysig, jättefin. Mustangen vill ju vara så här supersportig, men det tycker jag det var den inte. Nej, den var inte supersportig. Nej. Den här vill inte vara supersportig, men den är bra att köra, den är fin att köra. Så att ännu mer körglädje då. Den sen skulle vara perfekt för mig. Förmodligen om man kunde banta lite grann vikt eller få en känsligare styrning. Ja. Bland alla normala bilar, hur kan detta vara hype? Men det här är ju... Alltså jag kommer ju nog ge den här det högsta elbilsbetyget jag någonsin har gett en bil. Högre än Taycan Turbo S. Nej, men bland normala elbilar skulle jag då säga att den här får det högsta betyget. Och hur kan det vara en hype då? Vad är det som gör hypen? Därför det är en normal bil, men den är ganska ball och den har bra kvalitet och den är tuff liksom. Och den har ju räckvidd runt 30-40 mil. Jag tror jag har bränt mig på tårna idag. Solbränd? Ja. Den har ju räckvidd 30, 40, 45 mil och supersnabb laddning. Så den här är ju ingen problem alls att åka liksom 50, 60, 70 mil. Nej. Det går hur bra som helst. Ja. Och det gör ju att den här blir användbar och man behöver inte fundera på det här. Hur långt kommer vi och sådär. Det tar alltså under 20 minuter. Du hinner gå in och liksom ta en toalettbesök och köpa en fika så har du laddat färdigt vad du behöver. Hur ser laddkurvan ut och hur effektiv är den i 90 km/h undrar elbilisten. Vi har inte hunnit med och göra en laddkurva, men vi tittade på laddningen och den krossar ju konkurrenterna i prisklassen. Det räcker faktiskt som svar. Och den är energieffektiv. Hyundai och Kia är väldigt duktiga på att bygga snåla eller effektiva elbilar. De är uppe i Tesla-klass där. Konkurrerar med Tesla Model X undrar Valdemar S och det tycker jag inte. Nej, på något den sätt. Är för liten. Den är mindre, men den är nej, men det är inte samma klass överhuvudtaget. Nej. Svaret är nej bara. Är den här den mest prisvärda elbilen om man tittar på kvalitetskänsla och körupplevelse undrar Jonathan D. Ja, det skulle jag säga. Jag håller med. Är den här den snyggaste asiatiska SUVen? Och då undrar Johan J. Är det här en SUV? Hyundai säger själv att det är en KUV. Ja. En crossover. Och det tycker jag. Alltså, det är inte en SUV. Nej, det är inte en SUV. Nej. Men det är en crossover. Den är lätt
höjd vanlig bil. Och rejäl. Liksom. Ja, men det är ingen så. Men den snyggaste, definitivt. Men jag tycker den är ball. Jag gillar små detaljer, jag gillar lyserna, jag gillar lite lullduttet det där. Den sticker ut. Ja. Den är inte en bil som man missar. Nej. Upplever ni att bilen har en lounge-känsla? EV Bobo. Lounge, Hyundai vill ju det, men jag vet inte. Ja, alltså man sitter väl lite småmysigt i den. Den har detaljer som gör att den känns mer avslappnad. Den känns inte som en sån här förarfokuserad brum-brum-bil. Nej. Den har väldigt mycket luft. Ja. Den har en designspråk som är, tycker jag, sparsmakat och snyggt. Ja. Jag gillar det här. Ja, vi säger det. Och så plus att vi lyssnar på fågelkvitter hela jävla dagarna. Man kan välja vad man ska lyssna på. Men vi har inte kunnat ändra det mer sen. Nej. Är den lika plastig inuti som den ser ut, undrar Mike? Nej, absolut inte. Absolut inte. Dugg plastig. För 20 år sedan skrattade jag åt Hyundai. Är det likadant för er, undrar Robert V. Att man skrattade åt det? Ja, för Hyundai. Ja, men det var ju dåligt när det kom. Ja, när det kom var det dåligt. Det var ju samma med kolla Skoda till exempel. När det kom. Fy fan, det var ju skräp. Det var skojigt skräp. Ja, det bara rostade sönder och det var helt hopplöst. Men det är en helt annan sak idag. Men jag var nog en av dem som tyckte att det var dåligt. Alltså de väl tidiga bilarna var ju skräp. Sonata, vad fan de hette. Ja, de första. Men sen så blev de bra. Alltså, jag tycker Hyundai har varit bra de sista 15 åren i alla fall. Ordentligt bra. Ja, Då så. Det var alla frågor från er. Jag tycker jag vill ta betygen när vi ändå sitter här. Okej. Ja, men det här skulle bli jäkligt spännande att höra ditt betyg. Ja. Jag kommer ge den ett bra betyg för jag gillar faktiskt den här bilen. Och det är en av få, om man nu ska säga så, elbilar som jag faktiskt skulle kunna tänka, men det här kan jag köpa. Jag tänker sätta 6 points. 6 points? Ja. Jag tror det är ett av mina bättre elbilsbetyg. Är det så? Ja. Kanske 6,5 till 6,5? Vad är det som gör att du inte ger den högre? Men det är en liten bil. Det är inte min typ av... Ja, men vad fan. Jag får ju pressa in Svullo i biljäveln om jag ska få med honom. Den är för liten för mig. Ja, jag tror jag har gett bilar som har sämre bagage med högre betyg. Men okay. Ja, men du har gett en GT3 10 och du ska vara förnuftig. Så att, ja, det är det förnuftigaste trakta i bilen man kan ha. Jo, men du väljer ju själv när du delar in i de där klasserna och inte. Det är lite godtyckligt. Ja, men måste ju ändå bedöma bilar lite utifrån sin klass. Men du gör det ibland och ibland inte. Ja, jag försöker göra det mest hela tiden. Ja, men 6,5. Jag skulle säga 6,5. Vad skulle få mig att ge den ett högre betyg? Ja, vad skulle kunna, om du skulle säga... Jag tycker den är för liten. Är det utrymmena? Jag skulle tro att jag kommer gilla... Jag tror att jag skulle gilla om den här Ioniq 7 säkert mer. Ja. Nej, men den är lite liten. Nej, men jag gillar den. Men det är inte min typ av bil. Den är inte... Nej. Den tar inte för sig till mycket på det sätt som du... Nej. Jag tycker det ser ut som en Golf. Den ser ut som en jätteball. Den är ball, men det är fortfarande en Golf liksom. Giaros design, ja. Okej, ja, men då så. 6,5. Så 6,5, det får du fan nöja dig med. Ja, vi tar det. Och det finns bara ett betyg. Nej. Jo. Det finns just nu ingen ballare, bättre liksom familjebil att köpa än den här, tycker jag. För de här pengarna. För den är ju fulladdad med de här paketen. Så det blir 10 poäng. Den har tagit ett steg som ingen annan har tagit. Den är liksom i framkant och den är jättekomfortabel. Man har jättemycket baksäte. Den har en skön egen style, en egen identitet och en jättehög tekniknivå. Så det blir 10 poäng. Grattis till Ioniq 5, säger vi. Ja! Den hamnar väldigt högt upp i totalen. Men den är värd det. Ja. Vet du? Nu är det dags käka. Vet du hur länge vi har jobbat idag? 16 timmar har vi jobbat idag. Så är det. Ni tror att vi sitter och bara har det bra. Ja, det har vi ju, men vi jobbar. Ja, vi har det bra. Men vi jobbar också. Ja, vi är 16 timmar, så det var länge sedan vi gick upp. Ja, men en bra jobbat till Hyundai, säger vi. För det är en bra bil. Det är en jättefin bil. Ja. Som man gillar. Ja. Alltså man tycker om den. Ja. Och jag tycker 6,5 var bra. Ja, det tycker jag. Ja. Jag har käkat 3 mackor idag på 16 timmar. Ja, men då ska vi åka och käka någonting. Jag vill ha någonting mycket mer än så. Ja. Men vi åker och käkar. Vad blir det då?
Stor jävla biff. Och 14 starköl. Okej då. Ja. Vi säger så. Du missar startknappen. Missar startknappen. Hej då! Hej, hej.